Det är så öppet. Det är så vagt på något sätt. Och hur vi bara är beståndsdelar i en större kropp. En kropp som förruttnar. Hej, jag heter Joella och jag ska prata om Christina Quarles verk For Sorrow or Inspiration. Det första som drog mig främst till verket var ju färgerna och kontrasten mellan den mörka bakgrunden och de färgstarka kropparna. Sen så kan man ju också se när man kommer närmare att det är olika texturer. Det är mycket som sker, men det finns också en slags värme i de här kropparna. Först ser det ut som en samling lemmar. Men när man tittar lite närmare så kan man ju se att det är som fyra olika kroppar. Jag tänker att de här kropparna är väldigt flytande. De har inget kön nödvändigtvis. Utan de existerar utanför det binära könssystemet. Och jag tänker att det finns något väldigt queert med hela målningen. För mig blir det väldigt med att skapa min egna tolkning, vilket är väldigt kopplat till litteraturen. För det är väl det jag sysslar med. Filosofiska men också politiska kopplingar när jag tittar på målningen. Färgen av kroppen tänker på Lena Adelsohn i Liljeroth och Tupacs vånad, en essä som Johannes Njuro skrev, som handlar om hur vita kroppar får vara genomskinliga. Och när jag tänker på de här kropparna som är färgade, men inte färgade i den kontexten som colored, så tänker jag på hur oftast marginaliserade kroppar tvingas vara kroppar på ett helt annat sätt. Och hur de här kropparna är på sätt förvrängda och försöker liksom lämna det. Anledningen till att jag sökte in till rådet i början var väl för att jag uppväxt på landsbygden och där har man inte tillgång till konsten på samma sätt som man har om man är uppväxt i stan. Men jag fick definitivt utlopp för att alltså diskutera det med andra som håller på med olika konstformer. Folk dansar, folk skriver, sjunger. Så det är väldigt brett vad folk har för ingångar i konsten.